Tack så mycket. Jättekul att vara här. Jag har tyvärr inte gått på den här skolan själv. Jag är ingenjör i grunden som sen läste ekonomi och under 25 års tid har jobbat internt inom företaget Max Hamburgare. Började som restaurangbiträde då för nu snart 25 år sedan, eller snart 26 år sedan. Max som företag, grundat långt upp i Gällivare 1968. Och jag tänker inte bara under den här lunchen att prata just om maten, utan jag kommer att prata om helheten, för att den är väldigt viktig så att man ser, så man tydligt ser matens plats i det hela. Vi samlar ju det här arbetet under vad som vi kallar hållbarhet. Och förstår man att jag är ingenjör och ekonom i grunden och sen har jobbat sista 10 åren som personalchef, då kan man undra sig, vad kan jag egentligen om livsmedel? Ja, ur ett systemperspektiv så har jag jobbat väldigt mycket med systemfrågan. Sen är min hustru, sen när jag träffade henne för 16 år sedan, då hade hon en bondgård uppe i Hälsingland. Hon har fortfarande kvar den idag. Så att maten för mig, det handlar om att jag under helgerna när jag är hemma, då är jag dräng. Det är hon som bestämmer och styr. Så under veckorna då får jag vara chef själv nere i Stockholm. Så jag veckopendlar. Så kommer precis nu upp från Hälsingland. Max som företag, jag har grundat 68 upp i Gällivare och det här är inte grundarna. Däremot är det sönerna till Kurt och Britta som startade företaget. Och den stora resan, den stora förändringen skulle jag vilja påstå kom när Rickard och Kristoffer tillträdde 2002 som vd och vice vd. Företaget leds fortfarande av Rickard och Kristoffer tillsammans med sin far Kurt som är arbetande styrelseordförande. Och det är de här tre tillsammans som äger företaget, så det finns inga andra externa ägare. Och just varumärket Max är vi väldigt rädda om. Vi är väldigt rädda om hur vi förknippas och vilka sammanhang vi vill vara med om. Men fokus har alltid varit en väldigt viktig parameter. Och fokuset har varit smak. 2002 när Rickard och Kristoffer tillträdde så reste de runt med sin far i USA under loppet av 4 veckor så åt de 800 hamburgare, sägs det. Kom hem från USA och insåg att det här håller inte långsiktigt. Vi måste tänka om och tänka nytt. Men hittade egentligen ingen kedja som var riktigt före här i USA på att fokusera på hälsofrågan. Och då lanserade vi Delifresh-sortimentet. Den här killen heter Johan Grundström. Han kom till oss 2007. Han har sett vårt arbete med att just lansera vår Delifresh-meny. Och han sa att om jag äter en Delifresh-hamburgare till frukost, till lunch och till middag varje dag under 90 dagar, då kommer jag gå ner i vikt. 30 kilo, sa han. Nej, så det är inte möjligt. Det går inte. Jo, jag lovar. Och han såg som sagt var ut så här när han kom till oss. Och efter 90 dagar såg han ut så där. Hamburgare varje dag till frukost, lunch och middag. Självklart så fanns det en annan film samtidigt som figurerade på nätet och även på biograferna som heter Super Size Me. Och då döpte vi det här sen till Minimize Me. Så hamburgare kan visst vara hälsosamt. Idag skulle jag påstå att det här är ett av de kanske bredaste sortimenten av hälsoinriktade produkter. Som både tillfredsställer önskemålet om en låg kolhydratdiet till låg fetthalt. Och för oss är det viktigt att ge alternativ till konsumenten, ge alternativ till gästen så att man själv kan välja vad jag just är ute efter. Och lite roligt att se också att till och med diabetikerorganisationen här, Diabetikerförbundet, har lyft fram just Delifresh-sortimentet och speciellt vår Delifresh-kyckling som att rekommendera till unga. Och lite grann historien bakom där så fick jag ett samtal från en Ringesson här som drev en diabetikerkampanj som sa att vi ska gärna vilja jobba tillsammans med er. Och då ställde jag ju direkt frågan, jaha, hur mycket kostar det då? Därför att det är ofta så när det ringer olika och vill ha samarbeten, då är det pengar vi pratar om. Nej, sa om det här ska inte kosta någonting, utan vi tycker att ert arbete är så viktigt att lyfta upp, så vi vill berätta den här historien. Så vi ställer upp gratis. Och det slutade då med att Kerstin Bristman som är professor kom och undersökte och tog en panel av personer och testade rent live. Går det här i verkligheten? Fungerar det här om jag är typ 1 eller typ 2 diabetiker? Och hon valde att säga att jo, det här fungerar verkligen. Det här kan jag rekommendera till unga som undrar vad man ska äta när man är på stan. Max historia. Ja, jag berättade redan tidigare att det var Gällivare 1968.
Kurt och Britta var det som startade företaget, och i starten så var det smaken och kvaliteten som var det absolut viktigaste. Och det är fortfarande våra huvudfokus. Alltså en hamburgare ska alltid smaka gott, det ska vara hög kvalitet. Men 2002 med Rickard och Kristoffers inträde som ansvarig för företaget så fick vi också ett annat perspektiv. Så återvid att en modern Max-hamburgare är ju representerat av en sån här Delifresh kycklingburgare. Med smak och kvalitet, men också ordet ansvar. Och det ansvar vi vill ta som företag för våra konsumenter långsiktigt. För vår personal, både arbetsmiljömässigt och hur vi försöker bredda synsättet, hur vi rekryterar människor, till exempel med funktionsnedsättningar. Och se det som en naturlig del av verksamheten. Men självklart det ansvar vi ser att vi kan ta också för samhället. Inte hela samhället, men vår del av samhället. Och bidra helt enkelt till ett bättre samhälle. Resultatet, ja, Max har ju under sen 2002, sen man började undersöka egentligen vad tycker konsumenten om olika varumärken, och just i restaurangbranschen så börjar man 2002 med den mätningen, så har konsumenten varje år sagt att jag går helst till Max. Mellan 2007 och 2009 så var det en annan sak som lyfte varumärket, och det är väl det som vi kommer att vara huvudtemat för dagens anförande. Och det var just angående vår klimatmärkning. Så under åren 2007-2009 så ökade varumärkets kännedom, och de lojala kunderna, preferens av varumärket, ökade med 27%. Och det är aldrig någon som har fått en så stor ökning. Vad är hållbarhet då på Max? Ja, som ni inser så hållbarhet är inte bara den här miljöfrågan. Det handlar inte om hur mycket vi har stekt våra hamburgare temperaturmässigt eller hygienfaktorn. Utan det är ett bredare perspektiv. Och det börjar egentligen i värdegrunden. Det börjar i hur vi beter oss som chefer. Det börjar självklart i de grundläggande värderingarna med Rickard och Kristoffers ansvar och Kurt och Brittas smak och kvalitet. Sen under årens lopp så har vi introducerat ett antal verktyg, ett antal redskap som gör oss lättare, att vi lättare kan fatta rätt beslut. Ett sådant redskap är till exempel FIRE-teorin, hur vi jobbar just med ledarskapet, som handlar om att vi ska lära oss inifrån och ut. Våra chefer, självklart har vi manualer och instruktioner, men i grund och botten det absolut viktigaste är att chefen mår bra. Mår chefen bra, då kommer man ta hand om sin personal på ett bättre sätt och vara med och lättare se till att gästerna får en bra service. Största förändringen, pratar miljöområdet, handlar vi framförallt om hur vi under 2007 valde att integrera naturliga stegets systemvillkor i hur vi fattar beslut. Både kortsiktigt men framförallt långsiktigt. Och det kommer jag berätta lite grann mer om senare. De två benen jag ser på Max när jag tittar utifrån är de här två benen. Det vänstra som handlar just om vårt sociala ansvar vi vill ta. Vi tror inte att företag ska ta det sociala ansvaret för hela samhället. Men vi tror att man ska ta ansvar för sin verksamhet och konsekvenserna av sin verksamhet. Vi har gjort det här vänstra benet till att vara extremt lönsamt dessutom. Högra benet, självklart miljöfrågan, självklart klimatfrågan som under de senaste åren kanske har varit den absolut största delen i fokus för vårt arbete. Men låt oss först börja och titta på social hållbarhet. Och 2004-2007 ledde vi ett projekt tillsammans med Samhall hur vi lättare ska anställa människor med funktionsnedsättningar. Och jag ska visa er en kort liten filmsnutt som TV visade 2009 om vårt arbete. För 2007 så hade vi fått vara i Bryssel och redogöra, för då hade det här systemet, det här synsättet lyfts upp till att vara främst i hela Europa. Långvarig arbetslöshet har dålig inverkan både på den fysiska och psykiska hälsan. Det vet Lars Andersson som för 3 år sedan fick sitt livs första arbete. Det var som att komma till himlen, att ha 12 år arbetslös och så får man sen ett fast jobb sådär. Det känns helt otroligt. Självförtroende som gjorde att jag vågade göra saker även på fritiden. Alla har ett ansvar. Alla måste hjälpas åt. Vi kommer också fram till att de funktionsnedsatta själva
har en enorm potential. De vet vad de vill själva och de vet vad de kan erbjuda. Arbetsgivare har för lite kunskap om handikapp så de vågar helt enkelt inte anställa. Ta vara på det folk kan och då kommer man också inse att folk växer och kommer att kunna mer och mer. Vi har också rätt till att vara delaktig i samhället. Claes Nilsson är 27 år arbetshandikappad. Trots det har han haft jobb i 6 år. Ja, alltså det känns kul. Det känns faktiskt bra. Faktiskt. Men det är ju inte som, man har ju hört nu, det är inte så många som har fått jobb nu. Så är det ju inte. Men det är tur att man tar ett jobb i alla fall. Att kunna anställa Claes var ju ett lyft både för Claes och för oss. Och det är ju en möjlighet för oss och för de arbetshandikappade att komma ut i det verkliga livet, att få en att de ska få en möjlighet, plus att vi får göra en insats. Claes har flera arbetskompisar med olika typer av handikapp. Han börjar kedjan och jobbat aktivt med frågorna i flera år och räknar med att inom de 5 närmaste åren anställa runt 250 handikappade runt om i Sverige. Det syns inte på Adesola, det ger mig att hon har en funktionsnedsättning. Jag är inte som alla andra som lär saker så här. Jag lär mig lite tid innan jag lär mig saker. Men... Och den chansen fick hon via Samhall som ordnade så att hon fick testa att jobba på Max i Södertälje. Det gick så bra att hon blev anställd redan efter ett par månader. Vi ger dem marknadsmässig lön. Sen på samma sätt som vid Arbetsförmedlingen så får de ett lönebidrag under inskolningstiden. Nyttan är ju att vi vill spegla samhället. Och vi tror att det är viktigt att vi, våra anställda, speglar befolkningen. Och där ingår funktionsnedsatta som en väldigt stor del. Och jag nämnde att det var en stycken inslag. Det var 3 stycken inslag samma år. 3:e gången som TV ringde och sa att vi ville komma ut ett reportage som er. Tänkte, ja, ni har inte sett de 2 andra innan. Men självklart så är det jättetrevligt att vi uppmärksammas på olika sätt och vis. Och vad handlar det här om? Jo, det handlar om att vi egentligen försökt se lite annorlunda. Nu ser ni ingenting här, men det kommer att snart, hoppas jag. Ska vi prova att se? Och det handlar väldigt mycket om att vi tänker lite annorlunda. Vi ser inte de här människorna med funktionsnedsättningar som att de har problem. Vi ser istället att de har möjligheter. De tillför sådana saker som vi saknar. Och det började mycket 2003 med ett beslut i styrelsen att var 5:e person som är schemalägger ska vara en serveringsvärd. Det som ser till att hålla rent och snyggt och ser till att ta hand om gästerna. Dilemmat var att när vi anställde till den här befattningen så var det så få som ville jobba där. Snabbt ville man in i köket och stå och serva gästerna i kassan eller grilla hamburgare. Och därför hittar vi just gruppen människor som kanske länge stått långt utanför arbetsmarknaden och kanske människor med funktionsnedsättningar som var extra duktig på att göra det här. Och det här är en ledare i Piteå-tidningen då där som tar upp just hur de anser att vi bör ändra vårt samhälle och egentligen titta mer på människan, inte bara på de fyrkantiga inrutade rutinerna. Självklart, cheferna var i nyckeln. Och ledarskapet är nyckeln att lyckas med det här arbetet. Som allt hållbarhetsarbete så måste man ha en tydlig vision. Man måste ha en chef där högst uppe som säger att det här är viktigt. Och det är något som familjen Bergfors har varit extremt noga med. Sen måste jag ändå framhålla Samhall och den matchning som de gör. Som helt unik. Det vill säga att vi får rätt person lättare till rätt arbetsuppgift. Men ibland så går det fel så... Som chef måste man ändå ha tålamod. Det gäller att man ibland måste acceptera att det blir inte 100% varje gång. Regeringen har också på olika sätt lyft upp vårt arbete, vilket är jättetrevligt. Här är Lars som fick träffa arbetsmarknadsministern här under 2010. Och han hade chansen även att fråga ut henne i Almedalen under 2011. För självklart är det så att för oss räcker det inte bara att vi ska göra rätt, utan vi har sagt att vi ska gärna få andra, få fler företag att se de här möjligheterna. Den första ministern som valde att besöka oss på grund av det här arbetet var statsministern själv. Och då kuppade vi och så delade vi ut då ett klimatbokslut, det första klimatbokslutet till honom. Och det tycker jag kan vara en ganska bra övergång till att prata just om det kanske viktigaste biten idag. Vi pratar om miljöfrågan och klimatfrågan i fokus.
Och ben nummer två handlar just om det vill säga ekologisk hållbarhet. Och vår vision att bli det hållbara företaget i ett hållbart samhälle. 2007 så kom Rickard som vd till ledningen. Han hade med sig Al Gores film En obekväm sanning. Och sa det här är något jag vill att ni alla ska titta på. Och med den som startpunkt så mycket satte vi igång ett arbete med att kartlägga hela vår verksamhet. En stor fråga som vi ställde oss där initialt, det var egentligen för vi hittade ingen, inte i Sverige och inte heller globalt i vår bransch som hade gjort någonting åt den här saken. Det vill säga försökt ta ansvar i klimatfrågan. Och en fråga vi ställde oss väldigt tidigt där är att om ingen annan har gjort det, hur ska vi, ett litet svenskt företag, lyckas göra skillnad? Och därför valde vi då att vända oss till specialister som är duktiga på det här, partners numera. Och det är naturliga steget. Och de lärde oss ett och annat. Och som handlar just om kanske det som vi ändå har sett i våra inköp, som vi sett i den problematiken med att få tag på rätt. Det vill säga att vi lever i en ohållbar situation där resurserna blir mindre och mindre och det är svårare och svårare att få tag på. Samtidigt som behovet hos konsumenten ökar ideligen. Vi lever i en ständig tillväxtekonomi där vi bygger på att vi hela tiden ska försöka maximera vinsten och att vi hela tiden ska försöka få tag på fler och fler. Och det känns som att man slår in en öppen dörr här när man talar till er och säger att i september så vet ni om att vi förbrukade det avkastningen av jordklotet. Och det minskar varje år när avkastningen är förbrukad. Självklart så måste vi någon gång komma till en situation där vi har en stabil situation. Och är man då en hamburgerkedja, vad är då vår största utmaning? Ja, ni vet det ju redan initialt, men vi visste inte riktigt hur stor den utmaningen var när vi började vårt arbete 2007. Det vi gjorde då var egentligen lägga upp en plan, en vision för ett hållbart max började vi med. Det vill säga hur vi ser ut är långt framme när vi inte längre på något sätt påverkar vårt samhälle negativt. När vi som företag känner att nu är vi stabila. Och utifrån det läget, en vision om framtiden, vart vi vill vara, så tittar vi efter hur ser det ut idag. Och dilemmat var, och dilemmat är fortfarande, att många av de utmaningar, nästan 95% av utmaningarna, om man ska vara lite mer noggrann, är utanför vår direkta kontroll. Det handlar om att det ligger hos våra leverantörer. Det handlar om att det ligger ute i samhället, hos politiker, hos system som måste ändras. Men vi har sagt så att vi har bestämt oss, vi ska steg för steg försöka ta oss framåt. Och så länge som vi har siktet inställt till den här fulla hållbarheten, då vet vi att vi är på rätt väg. Känner alla till naturliga steget här inne? Någon som inte gör det? Alla känner till det, bra. Kort om självklart de fyra systemvillkoren och då kan jag kort relatera till saker vi har gjort under årens lopp för att försöka uppfylla de här. Första systemvillkoret som handlar om hur vi ska undvika systematiskt ta upp ämnen från berggrunden. Väldigt tidigt, extremt tidigt var vi ute och fattade beslut om att vi ska ha miljöbilar till alla våra chefer. Våra chefer protesterade då. Det här är långt före 2007. Och det gick till och med så långt så att ägaren sa, bra, jag vill att ni gör det. Jag vill att ni gör det. Och ni ska göra det så att ni ska till och med få 1 500 kronor extra i månaden. Så att ni ska köra miljöbilar, för jag vill att ni gör det. Och så tydlig har ägarfamiljen varit. Eller hur vi 2008 fattade ett beslut att vi ska inte längre ha några batterier i våra leksaker som vi har i våra barnmåltider. Det handlar om att vi minskar självklart utsläppen, men att vi överhuvudtaget använder batterier självklart är en positiv del. Fossila inslagen hos oss handlar mycket självklart om transporter. Men största fossila inslaget tror jag överhuvudtaget det är ju egentligen produktionsledet. Mycket utifrån lantbruket. Systemvillkor nummer två. Hur ska undvika systematiskt bidra till ökning av koncentration av ämnen som vi själva producerat. Som vi själva har hittat på här i samhället. Och vi har länge sagt nej till GMO. Vi vet inte om GMO är lösningen på framtiden. Vi har sagt att vi ska undvika det så mycket det går. Och egentligen sagt helt nej till det. Bisfenol A är ett typexempel på en annan substans. En substans som togs fram för att efterlikna kvinnligt könshormon.
fungerade alldeles utmärkt till det var tänkt att använda i läkemedelsindustrin. Sen kom man på att det här var jättebra att använda olika plaster också. Och det förlängde hållbarheten. Så man ställer framförallt inte den miljömässiga hållbarheten, men den faktiska hållbarheten i produkten. Och det slutade med att man började sätta in bisfenol A till och med i nappar för barn. Det här kom man på inom EU, det var inget bra. Därför att bisfenol A, när det kommer in i människokroppen, då minskar det våra förutsättningar att reproducera oss själva. Det vill säga, det skulle i och för sig vara ett sätt att vi blir mer hållbara, för vi skulle minska som mänsklighet ganska fort. Men däremot så var det inte bra självklart för hälsan. Och så kom man på att det finns ännu snabbare sätt att få in det i människokroppen, det är genom blodet. Och vad är det snabbt? Jo, det är att man har det i kassakvittorna. För det visade sig nämligen att man hade kommit på att det här bisfenol A gjorde att kassakvittorna, bläcket som man får ut i termoskrivarna, stannar kvar längre, så att revisorn kan läsa kvittot också efter 10 år. Nu råkade Max av en händelse eventuellt, eller för att vi har systematiskt arbetat med det här, råkade vara ett av de få företagen som hade bisfenol A-fria kvitton. Och plötsligt så var det här också en uppståndelse runt vårt arbete. Det är självklart så det innebar det att kostnaderna från bisfenol A-fria kvittorna steg, men samtidigt var de andra helt utfasade ur marknaden. Tredje systemvillkoret handlar om att vi ska undvika systematiskt förstöra jorden. Vi har jättelänge bara köpt MSC-certifierad fisk. Vi märker inte på våra menytavlor, för det skulle kosta oss 200-250 000 per år att sätta upp det där märket. Men däremot så köper vi medvetet den fisken. Vi ställer de kraven. Som exempel. Fjärde systemvillkoret är kanske det mest intressanta. Och därför är vi idag inblandade i forskning kopplat till de fjärde fyra systemvillkoren. Och det handlar just om hur vi människor inte ska hindras från att tillgodoställa sig våra behov. För det visar sig att den här teorin som jag pratade om tidigare, FIRE-teorin, som handlar om ledarskapet, den är förmodligen viktiga. De principerna som togs fram på 50-talet i forskningen är förmodligen viktiga för att kunna systematiskt skapa ett verktyg. Inte bara berätta hur en hållbar värld ser ut, utan också hur man tar sig till en hållbar värld. Så under 4 år framåt är meningen att jag kommer att ha en liten del att jobba med forskarna i Karlskrona för att utveckla de fyra systemvillkoren ytterligare. När vi då gjorde våran kartläggning, våran baseline study som det stod där i början, det vill säga att vi undersökte våra belastningar, så sa vi det att det räcker inte för oss att bara titta på våra restauranger. Vi insåg väldigt fort att det var nog råvaran i sig som vi serverade till gästen som var den stora utmaningen. De vita delarna här har vi exkluderat i kalkylen, det vill säga hur våra gäster tar sig till restaurangen. Vi vet att ungefär 90% av gäster som besöker en hamburgerrestaurang, de är ändå inom 5 minuters avstånd från restaurangen. De är på väg någonstans annanstans. Det är sällan som det är huvudmålet att besöka hamburgerrestaurangen, utan man är ändå i området. Vi hade också väldigt svårt att få med i kalkylen kostnaden för personalen, alltså miljökostnader eller klimatutsläppen för personalen att ta sig till restaurangen. Samtidigt vet vi det att en snittmedarbetare på Max är i 20-årsåldern och har väldigt sällan körkort. Det vill säga att förmodligen så skulle det inte heller vara en hög belastning. Däremot alla tjänstetransporter, tjänstemil som vi rapporterar in, de finns självklart med i kalkylen också. Däremot den stora insikten var ju det att vi måste backa bak ända bak till egentligen jordbruket. Ända bak till den svenska bonden. Och när vi började göra det där så insåg vi väldigt fort att här tog det stopp. Här tog det stopp hos framförallt slakterierna. För när vi då köper kött i Sverige och försöker bestämma typen av kött, så sorterar inte slakterierna i Sverige ut biffen ur klimatsynpunkt. Vilket har för oss blivit ett hinder, och det kommer jag avsluta med på slutet. Där vi pratar om hur ser vi framtiden, vad blir nästa steg? Vad är våra stora utmaningar för att då bli hållbara? Och självklart är det så här. Om man då ser att köttet i sig har 70% av den max totala påverkan. Och med en vision att bli 100% hållbar i framtiden, ska vi då sluta sälja nötköttshamburgare? Ja, vi insåg att det går ju inte. För då är vi inte ekonomiskt hållbara. Det vill säga, då går vi i konkurs.
Det innebär att konsumenten måste gå till något annat ställe och handla sina hamburgare. Utan vi ska istället försöka påverka det här ledet. Påverka konsumenten att handla annorlunda. Och självklart göra åtgärder. Så frågan är, vad skulle du ha gjort i det här läget? Ja, för oss var det väldigt tydligt. Vi sa att vi ska se till att vi ska vara transparenta med konsumenterna och märka hur mycket koldioxid alla våra produkter släpper ut. Men vi ska också göra åtgärder där vinddelen får representera en av kanske 100 åtgärder vi har vidtagit de senaste 3 åren. Där vi fattade beslut, för en av utmaningarna var just att vi köpte delvis fossilt framställd el till restaurangerna. Idag är det bara 100% vinddel som är mer än 3 år tillbaka. Den självklart är en extra kostnad för Max. Det kanske är största kostnaden är dock det tredje åtgärden. För med facit i hand med en insikt att slakterierna inte sorterar ut biffen ur klimatsynpunkt så insåg vi att vi har väldigt svårt att på kort sikt bli hållbara. Och då sa vi det att vi ska klimatkompensera hela vår påverkan. Vi ska inte bara den maxpåverkan utan ända bak till slakteriet, ända bak till och med till svenska bonden. Och vi fattar beslut att göra det där via då träplanteringar i Afrika. Jag kommer att återkomma till varför just Afrika. Det första som kanske fick mest uppmärksamhet var vår klimatmärkning. Och jag kommer fortfarande ihåg än idag här i våren 2008 när ledningen och styrelsen var nervösa. Tänk om någon annan hinner före. Men det gjorde de inte. Och nu är det snart 2012, i alla fall 2011, sent på hösten. Och fortfarande än idag så har vi inte hittat någon i vår bransch eller någon annan bransch som har klimatmärkt alla sina varor. Det kan finnas någon enstaka enskild, men inte som kedja överhuvudtaget. Så den brådska vi hade 2008, det var obefogat. Samtidigt så ser jag ett problem, en utmaning här. För vi tror att om vi kan få konsumenten att ta mer ansvar, konsumenten att ställa om och tänka annorlunda, då kommer vi få en förändring att ske också. Andra åtgärder vi har vidtagit, till exempel det här är våra nya miljöhus som vi byggde med start 2008 också. 2009 kom det första upp. Och det här är vårt hus i Bromma som har stått modell. Där som producerar egen elström lokalt på restaurangen också. Nu vill jag dock poängtera det att elströmsproduktionen som vi har på restaurangen är väldigt liten. Men för oss har det varit väldigt viktigt att testa ny teknik och testa hur ska man göra det annorlunda och hur kan man göra det bättre. Men hela huset är fyllt av så mycket miljöåtgärder, miljöinsatser vi kan göra. Och hittills till dags datum har vi byggt 9 stycken sådana här. Det närmsta ni har nu är Bromma till helt härifrån Uppsala. Att bli hållbara, ja det handlar ju också om att man måste ha ekonomin med sig. Och det här har kanske varit den största utmaningen med det här bygget, att de har kostat väldigt mycket pengar. Men för oss handlar det just om att visa att vi verkligen menar allvar med det här och vi verkligen visar att vi vill ta ansvar. Klimatkompensationen, ja. Vi valde ju då att kompensera hela verksamheten, det vill säga från den svenska bonden ända fram till konsumenten. Och vi gör det dels via projekt i Mozambik och Uganda. Och varför valde vi då träplantering? Jo, vi vet att en stor del av jordbrukets konsekvenser, framförallt om man tittar på de nya livscykelanalyserna som är på väg och framförallt de nya klimatdatorna som kommer på väg, så vet vi att det som kallas land use-faktorn är väldigt, väldigt hög. Det vill säga vi vet att avskogningen, framförallt i Brasilien av regnskog, är en utmaning. Och vi sa det att vi ska inte investera våra pengar eller vi ska inte klimatkompensera i de rika länderna i Sydamerika. Utan istället ska vi se till att vi gör det här i Afrika. Som inte egentligen har någon möjlighet överhuvudtaget att själva kunna resa sig. Rent konkret så går det till på att vi köper luft. Det vill säga vi köper egentligen att de ska plantera träden och de måste behålla de här träden i minst 15 års tid. Så de får utbetalning under de här åren. Döm om min förvåning när jag fick ett samtal då i september 2009. Samtalet kom från BBC. Hon sa så här att på engelska då att ja, vi har hittat er här. Jaha, vad kul. Vart är här någonstans? Jo, det är i Mozambik. Och då började jag svettas. Och tänkte att det här är en stor vit
går man som har byggt ett stort slott för alla miljoner och skickar dit med. Nej, så att det är okej, okay, det är inga problem. Men vi vill undra hur en hamburgerkedja kan vara den största klimatkompensatören av alla. Kan vi få komma upp och intervjua er? Så det slutade med att vi varit en del av en 25 minuter lång dokumentär. Jag ska visa ett kort avsnitt från den dokumentären som sändes då i BBC World. In Mozambique, Sunday Times journalist Richard Gerling is revisiting the village of Nambita. In a business deal set up by a British company and overseen by the University of Edinburgh, trees are being planted to help remove carbon from the atmosphere. The carbon credits they generate are sold on the world market to companies looking to offset their own emissions. The money raised is invested into the community. The newest school paid by the carbon money. And all the building was made by local people. All this structure was made by the carpenters. So this is all timber from the project? All timber from the project. And where will the children come from who are going to be taught here? Most of the children are coming from around here, about 2 to 3 kilometers around the school. What difference do you think that will make to life in the community when this generation of children grows up? Do you think they will be expecting a better standard of life Definitely. Than their parents had? Definitely. At another school, 20 kilometers away, technology has moved from the 19th to the 21st century in one overnight leap. 100 laptop computers link this remote community to the outside world, a gift from one of Nambita's carbon buyers. There are just 3 main buyers of Nambita's carbon credits: a celebrity agency in Los Angeles, a hedge fund investor in London, and a burger chain empire in Sweden. In Stockholm, the oldest chain of burger restaurants is Max Burger. They're known for their environmental stand. In fact, it's even on the menu. They offset the 27,000 tons of carbon they produce each year by planting 90,000 trees in Nambita. We have analyzed our whole supply chain from the start, from the farmer's land all the way to the customer's hand. And this analysis has shown us that more than 70% of our carbon emissions comes from the beef itself. And of course that's a problem, because we are selling burger and more than 80% of the burgers that we are selling contain beef. So then we saw the only way to become neutral is in the short run to do carbon offsetting. We decided to buy our carbon credits from a tree plantation, and then we find the Nambita project as a tree plantation project very interesting. It's in a stable country, but it needs support to continue to be stable in the future. So Nambita is very compelling to us. This is a question of responsibility, and we do believe that we have to do everything we can to reduce our effect, our effect on the climate. In total, we see that this gives our customers a new perspective of Max. They become more loyal, they buy more burgers, so in the long run, this is profitable. Nambita needs several more Max Burgers if it's to become profitable itself. Its income falls well short of what's needed to secure a future. Självklart så är det roligt att få uppmärksamhet och uppmärksammas för att man tar ansvar. Sen döm om min förvåning när det dröjde ytterligare 3 veckor så ringer BBC igen. Det här kändes som 2009 när vi pratade just hur vi anställer människor med funktionsnedsättningar. Då sa han, kan vi få komma och intervjua er? Jag sa inte att de nyss hade varit där, så jag sa, absolut, nu får komma. Och nu gällde det inte klimatkompensationen, utan det var klimatmärkningen i fokus. Och det här sändes sen reportaget samma dag som COP15 öppnade i Köpenhamn.
Och precis 3 dagar innan fick jag ett samtal därifrån från en workshop som handlar just om klimatkompensation i och för sig med träplantering. Så skulle du kunna tänka dig att komma ner och berätta lite grann om ert arbete? Ja, absolut. För att det var ju låg i vårt tanke att vi vill gärna berätta för andra hur vi gör. Hur länge har jag på mig? Har du 1 minut på det? 1 minut, så här. Okej. Vilka mer är det? Det är du, det är Tony Blair och det är Gro Harlem Brundtland. Okej. Jag tar den där minuten då. Jag besökte både Mosambik och Uganda för att på plats se hur det här gick till i verkligheten också. Och det var roligt att se framförallt hur bönderna på ett helt annat sätt, nytt sätt tänkte på att ställa om sitt sätt att sköta åkrarna. Från slash and burn, det vill säga svedjebränning, till att man började röja och egentligen återfertilisera jorden. Så att träden som planterades var lokala träd, lokala arter som passade precis för de markerna. Och vi har sett efteråt att skördarna ökar. Man behåller vattnet på ett annat, helt annat sätt och åkerjorden blir mycket mer mullig. Självklart så tar det lite mer energi. Men de får det både betalt i form av att vi ser till att de får betalt för träden de planterar. Träden ger avkastning, men också att jordarna ger mer avkastning. Och det var roligt att se här när vi besökte de olika och se hur snabbt de här träden växer där nere. Det här är ett kort från Uganda istället. Och det här var då ett 4 år gammalt träd. Chao här besökte jag i Mosambik och bjöd även hem Chao så att vi kommer hit till Sverige och berätta sin historia. Och i totalt sett så bjöd vi 4 personer, 2 från Mosambik och 2 från Uganda, att komma till Sverige och egentligen få inspirera fler företag att göra det här. Och det har lett bland annat till att en kaffeleverantör har valt att nu börja göra på samma sätt som vi gör, det vill säga klimatkompensera hela sin påverkan. Och med samma system. Dock inte osäker på, jag tror att det är i Sydamerika man köper sina träplanteringar. Andra åtgärder som inte kanske har direkt med livsmedlet att göra. Vi fick ett mejl från en gäst. Det var en mamma som sa så här att jag köper era produkter, jag tycker om ert miljöarbete. Men det här gillar jag inte. Jag köper den här barnlådan för barnen, Maxbox. Och sen går jag till bordet och serverar till mina barn. De är helt ointresserade av den här lådan, så jag får direkt gå iväg till returstationen och så får jag kasta bort den där. Och för mig är inte det här Max, kan inte ni ta bort den här? Och efter mycket om och men så fattar vi beslut här om att ta bort den. Och den sista personen som sa ja var marknadschefen. Han var rädd själv att vi skulle tappa försäljning. Med rätta. Facit 6 månader senare så hade vi ökat försäljningen med 2% mer. Och här behövde vi inte kapa trädet, vi behövde tillverka, men inte transportera, vi behövde inte återvinna den heller. Så det var både vinst ekonomiskt, men framförallt de största vinsterna är nog förmodligen i miljöledet. Andra åtgärder självklart blev introducerat fler produkter. I det här fallet som inte innehåller nötkött. En falafel i det här fallet. Som man kan få både som side order eller som hamburgare faktiskt. Med 3 falafelbitar. För vi sa det att kan vi påverka konsumenten? I och för sig så hänger det på att konsumenten måste köpa den här produkten också. Så att man inte bara handlar nötköttshamburgare varje gång man går till Max. Självklart ska man ju välja Max först. För vi tar ansvar. Och det märker vi för vi säljer mer och mer. Men sen att man också ett aktivt val i restaurangen. Vi har ju dock sagt att vi ska inte spendera krona i marknadsföring på det här. Så varken våra annonser i radio, tv eller tidningar innehåller någonting om vårt klimatarbete eller miljöarbete. Trots det fick jag då slutet på 2009 till samtal från London. De sa så här, vi har hittat det. Jaha, tänkte det 4:e gången de hittar oss. Vad spännande. Jo, vi har hittat hur ni gör en viktig sak. Vi skulle gärna vilja att ni kommer till London och tar emot ett pris. För er hållbarhetskommunikation. För er goda marknadsföring. Och tänkte, det var inte spendera en krona, men okej. Jag kommer till London. Så vi fick ta emot då Green Award 2009. Det var däremot har gjort och varit tydliga. Det är att berätta för konsumenten. Vi har dessutom självklart varit runt och berättat det här för andra och försöker få fler företag att ta ansvar i den här frågan. Och då självklart det som man var väldigt noga med att det här vill vi premiera. Det här är ett bra sätt. Det här är rätt sätt. Ska vi summera det här så ska vi påstå att allt det här hänger samman. Det går inte att fokusera på en del. Det vill säga vi kan inte ta bort nötköttet.
då är vi out of business. Vi kan inte negligera vår personal. Vi kan inte negligera vår vision. Vi ska bli det hållbara företaget i ett hållbart samhälle. Och våra hamburgare ska serveras med smak, kvalitet och ansvar. Och det vi har varit lyckosamma med är att egentligen applicera alltihopa här samtidigt. Och få vår personal committade. Det gör att vi har en sjukskrivningstal idag på någonstans kring 1,7%. Vi är förmodligen, ekonomen säger så här hos oss, att Max är förmodligen världens mest lönsamma hamburgarkedja. Han hittar i alla fall ingen som är lönsammare. Så någonting gör vi rätt. Trots dessa investeringar, trots dessa satsningar på att ta ansvar, så visar det här lönsamt för plånboken. Och vi har fått många ambassadörer där ute som berättar om vårt arbete. Och jag tänkte avsluta med en väldigt viktig ambassadör för oss. Vi hade ingen aning om att han skulle prata om det här, men han valde att göra det i alla fall i EU-parlamentet 2009. In Sweden now they've started to label food to show the customers the environmental damage rating. So it's giving the people a choice. You're told that, you know, this burger is going to damage the atmosphere to the equivalent of this. And so at least the customers then can look at the goods and say, well, maybe I don't want to buy that. So it gives them the chance to buy sensibly and responsibly. Ja, med Paul McCartneys slutord då, att Max är ett företag som visar ansvar. Antingen så kan ni välja att köpa den produkten eller inte. Så avslutar jag det här anförandet och säger att vi har bara börjat. Vi tycker att vi har hunnit en liten bit på vägen, men det är en lång bit kvar. Och vi hoppas med er hjälp att vi kan ta nästa steg. Tack så mycket.